SJ3758. Från snabbtåg 5. Vi ska bara filma avgången. Där har vi en KR-buss. Fuck that. Oj. Jag står ute på tankila på det där. Men gud vad lång tid det verkar ta. Usch, vilken enkel zoom. Hatar det här. Usch, nej. Och that's it. Umeå centralstation. Mot Västerslätt. Mot Holmsund, Sundsvall. That's it.